Akta hans huvud vid dörren, Maja. Vad du är röd i ansiktet, Leo. Vad du är röd i ansiktet. Vad vill jag se bilden? Nej, vänta. Var försiktig med att dra inte i honom. Killa honom i midjan istället. Där är han jättekillig. Ja. Akta hans huvud, Maja. Men Maja, om han säger nej, då är det nej. Nej, det är bättre.